till er alla från Torekov i Skåne. Torekov. Fast egentligen så är vi inte så mycket för kaffe. Det är en sån där fryla som man kan... I sången kan man tillåta sig allt möjligt. Annars är kaffe en jävla mystisk sak. Det åker runt halva jorden och det är liksom hela länder som bara lever på det där konstiga som inte går att äta. Som de odlar på dammiga, stora såna här jättejordbruk. Så gör de bara kaffe. Och sen skickar de runt halva jorden och så kommer det hit liksom. Och de stackarna som odlar det här kaffet, de bara... Deras... Nej, inte de, men... De här som tjänar pengar på odla kaffe. De har det jävligt snärjigt med de där kaffepriserna. Och de, oj, vad de fixar. Oj, vad de fixar alltså.